Lidingas finest. Det är Mira! Vad bra, Mia. Mycket bra, Johanna! Hjälp henne! Uff! Bergs värsta lur är inkastat. Akta! Det är bra. Kom igen, Jessica! Jag går där nu då. Jag såg den ögonen alltså där, eller hur? Med Agneska. Hårt igen. Skjutan är det här fuktiga gräset. Pappa! Börja tjura. Oh, snyggt! Det är bra, boy! Schysst. Nej. Jättet. Släpp boll, jävlar. Ja. Nu då. Trampa nu. Tjena. God morgon, god morgon. Det är bra. Bara grepp. Stopp. Det kan inte vara. Vill jag vara med nu? Gör du den? Ja. Kom igen, Jessica! Kom igen nu med mottagningarna! Bra, ta det lätt!
Kom loss! Ner jag går! Hanske! Följa! Nu då! Kom här, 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 kom Jag greta. Hela vägen. Hela vägen. Nej, det är bra. Bra greta. Hej. Ja. Ni där går nu då. Bra med. Ja. Visa. Jag vill spela. Tona. Smäll. Det är inte sant. Nira, vad menar du? Men, ta mig då. Det är bara... Ja. Åsen. Kom igen nu, Mira. Bra, Johanna. Men han tar bollen. Gå, Mira, gå. Bra, Johanna. Mira. Nu då, Greta. Nej. Jag ska spela.
Nu då? Nu går vi då. Nu. Nej, så. Här, Mia. Nej! Ja. Det är svårt. Det är bara... Åh, oh, bra. Nu då. Åh. Oh. Nej, men. Jag tänkte den äldre. Nu då, läget. Det är ju... Det här har vi. Bra fart, så. Nej. Jag tänkte förmodligen samma som jag tänkte där. Det är bra. Vi lägger dem högt. Kom, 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 kom. Bra. Mira, gå! Kom igen nu, kom igen, kom, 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 kom. Hårt in. Hör, det är rätt. Ja, Mira. Liksom. Nu då! Pressa nu! Får nu 100 gratis chanser. Åh! Nej! Nej! Åh! Det är Mira. Det är Mira. Mira, gå! Nej. Och nästa! Nils och Elia! Uppåt! Nej! Han sitter smart. Hallå? Ja, vi tar det lugnt. Ja. Det är vårt. Vad sa du? Ja. Bra! Pussar. Vänd om. Det är inte ens en hemåtpass. Vi får ta dem med handen. Ja. Bra. Bra. Ja, men det. Ja, bra. Ja, bra.
Kom igen. Hjälp till den här. Janta. Kom igen, trappa. Kalia, ge dig den. Kalia, gå. Kalia, gå. Kalia. Hej, hallå. Bort den här, kom igen. Det är tre ben. Mira, mira, kom igen nu Nalle. Rakt upp. Ja. Åh, vackert. Kom igen. Sköt upp den nu. Lite hårt. Schysst pass. Ja, just hela vägen. Jag stänker igen den här. Kom igen nu! Det är din. Kom igen, Nalle! Så fort, kom igen! Nu, snabbt, fort. Kom igen nu! Nu då! Mycket bra, boys! Bra, Jama! Löst! Shit!
den nu, Lea. Tre minuter, 3,5 minut. Onödigt spännande. Nu då? Det där var tveksam, va? Han har gjort fot. Nu då, bryt den då. Ta den där lille. Bra Lea, upp med. Bra Lea. Nu kan inte stå. Vänd. Livsfarligt. Nelly. Nej. Inte bättre att blåsa än ute. Kom igen nu. Bra. Nu, kör. Nej, en gång till. Akta nu, har min fiskare som ligger. Nej, men vad fan. Nej, du är på bollen. Som vanligt. Det var inte mer frispark det där än den där på Nelly. Nej, den där, det, alltså tacklingen. Ja, men då. Börja tjura. Ja. Hårt nu, Mina. Hur tänkte du nu då? Ja, nu har varit stökigt. På stöt. Kom igen nu då! Det är bra, Lea. Kom igen nu, Mina. Kom igen nu, Mina. Du är kvar där uppe. Upp i rygg, Jojo. Vänta. Men, vad fan? Domaren är blind. Det är teckenspråk. Ja. Tydliga linjer här, tror jag. Ja. Kom igen, bort med den här. Borde varit matchens sista händelse, tror jag. Har det inte varit tilläggstid? Sjukt.
Lång upp. Gå på bort till mina. Ej! Ja, ej! Ja, det är bra tjej.